på iken och oljan och mök. Ta på sig rena paltor och ta kärran och åker ett strök. Och alla tycker att den är fin. Det känns så häftigt att den är mig. Nu tar jag gänget med mig ut på stan i min nya raggarmaskin. Och då så sticker de snart. Jag håller mig till koka idag. De andra blandar kokan rätt bra. Men alla kör den coola stylen. För någon fighting vill vi inte ha. Soppan är slut. Jo då, nu ska vi ha ett jävla hålligång i grönen. Och soppan är slut.